Hej! Det är många som undrar hur det går till när jag fotograferar porträtt och ungefär hur lång tid det kommer att ta. När du kommer till min studio då brukar jag fråga om, dels om omfattningen och dels lite specifika frågor om formatet om bakgrunden och färgen i bakgrunden och hur ska vi beskära bilden så att jag vet hur jag ska fota dig. Sen eh, fotograferar vi. och Efter fotograferingen då håller jag en bildvisning där vi går igenom alla bilder eh, som vi har fotat. Och jag hjälper till för med urvalet, så att du väljer rätt bilder. Efter bildvisningen då eh, är vi klara med den delen som du behöver vara. här och Jag kommer att sätta mig ner och redigera alla bilder som du har valt för att du ska få dem. Efter redigeringen laddar jag upp bilderna till ett lösenordsskyddat galleri och så skickar jag en mail till dig så att du kan logga in och hämta dina bilder. En porträtt tar ungefär från 20–25 minuter till ungefär 40–45 minuter. och ska det vara Riktigt, riktigt omfattande porträttbilder med massa olika beskärningar och massa olika ljussättningar. Då kan det ta upp till en timme och en kvart, kanske en timme och 20 minuter. Då blir det väldigt, väldigt många bilder.